Ja, jag heter Peter Kempinski och har fungerat som följeforskare kring Bergs gruvuppdraget. Jag kommer från ett konsultföretag som heter Contigo. Vi jobbar väldigt mycket med regionala utvecklings- och tillväxtfrågor. Bland annat frågor som rör kulturmiljö. Ja, här, det kan se lite olika ut, men här uppfattar jag att man hade ett behov av att få ett lite helhetsperspektiv, ett helikopterperspektiv. Man har gjort ett antal olika utvecklingsprojekt och man ville få någon slags helhetsbild. Vad är det för lärdomar? Och syftet är ju med följeforskning i det här fallet, det är att lyfta upp generella erfarenheter, lärdomar som kan nyttiggöras i andra sammanhang. Ja, det finns väl ett par saker. Dels tycker jag att man kan se att det här med kulturmiljö, i någon mening så är det självklar del när man skriver regionala strategier kring regional utveckling och tillväxtfrågor. Men i praktiken så är det fortfarande så att det här med kulturmiljö, kulturarvsfrågor är en separat fil. Och där tror jag att gruvuppdraget kan vara viktigt för att visa exempel på hur man kan arbeta med kulturmiljöfrågor i ett regionalt utvecklingssammanhang. Det är det ena. Det andra är ju erfarenhet kring hur man driver sådant här arbete, hur man får till den här tvärsektoriella samverkan eller governance som Peter De Bruyne pratar om. Och här finns det ju en hel del erfarenheter. Samtidigt viktigt att säga att de är inte på något sätt unika för den här projektet, utan det är erfarenheter som vi möter när man jobbar tvärsektoriellt generellt. Men det finns viktiga lärdomar och vi har ju diskuterat dem under dagen kring. Och det är väl två saker, vikten av att se att det här tvärsektoriella samverkan för att det ska fungera. Så det kräver både någon slags mjuk ledarskap, alltså det handlar om relationer. Det handlar om tillit, det handlar om socialt kapital, men det krävs också ett mer hårt ledarskap som handlar om ägande, göra åtagande och stå för sitt ord så att säga, att göra de här åtgärderna i praktiken. Så att det är liksom både en mjuk och en hårdare sida som måste liksom utvecklas och etableras mellan aktörerna. Ja, alltså det här är ju slutkonferensen, men jag tycker det är viktigt att betona att det här är ju på något sätt får ju ses som en början. Det är metoder som man har utvecklat och tillämpat som har en bärighet och som är användbar. Men de måste ju få en spridning, kunna tillämpas vidare om kulturmiljön i praktiken ska bli en reellt integrerad del av det regionala utvecklingsarbetet. Men det handlar ju dels om att jag tänker att Riksantikvarieämbetet har ju en viktig roll i som nationell aktör att driva de här frågorna, se till att metoderna får spridning, sprida goda exempel, men också på regional nivå att de som jobbar, att man får till mer av en dialog mellan tillväxtsidan och kulturmiljösidan skulle jag vilja säga.